Lucy. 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 Maya. Hon for iväg, Maya. Men jag tror jag vet vart. Men det är långt bort. Långt. Ja, hon for iväg. Men jag tror jag vet vart. Men det är långt. Hon är alldeles isolerad. Isolerad? Hon tror hon kan genom att isolera sig få Lucy tillbaka. Trots att hon är borta. Ja, hon dog. Lucy. Det är nu ett år sedan. Lucy.
Lucy. Lucy. Lucy. Lucy. A week ago, it burst open. The lock. Oh
knows about us. Lucy. Lucy. Yourself together.
Lucy. Lucy. Baby, but please, could you please try it one more time?
Lucy. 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
Maya! Maya! Vad gör du, Maya? Thank you.
See.